Det där är en snöglob. Ja, nu glittrar det. Vad kan du berätta hur du har gjort den? Jag tar en glasburk och tar bort allt papper. Ja. Och sen så häller jag glitter i. Ja. Efter jag har hällt i med vatten och sen så limmar jag fast på korken en julgransprydnad eller något, va? Ja. Och skriva. Kan du svänga en gång till? Åh, kolla. Värsta glitterfesten. Ja, toppen.